508 personer på Borås Arena en tisdagkväll i ganska bra väder då Elfsborg möter Falkenberg. Ett Elfsborgslag som bestod av många nya förmågor och ja, ett B-lag eller ett U21-lag kan man säga. 1-0 till Elfsborg efter två stycken stolpskott i första halvlek av Issi Saki och Lasse Nilsson och så 1-0 genom Amadou Yavo i den andra halvleken. Jag undrar om det här var något att skriva hem om egentligen, för ja, det var en vänskaplig ton i den här matchen och det var alldeles så många spelare som var nya. Vi har namn som Viktor Sköld, Anton Lantz, Sebastian Holmén, Marcus Översjö, Jasper Hansen, Marcus Hodén, Kalle Wede, Simon Hedlund. Har ni hört talas om dem? Ja, en del var med i Falkenberg och en del var med i Elfsborg. Men 1-0 i alla fall, och den största nyheten var kanske att Elfsborg får en ny matchspeaker. Kände rockaren och låtskrivaren Jonas Liberg hade lite premiär idag på Brås Arena. Elfsborg gör sitt andra byte, utgår nummer 19, Joel Johansson. Och in kommer nummer 12, Simon Hedlund. Jonas Liberg, låtskrivare, popmusiker och allt i allo, men ny matchspeaker på Brås Arena. Hur kommer detta sig? Ja, framförallt så är jag ju en hängiven Elfsborg-supporter och har alltid varit. Och i och med att man har skrivit, jag skrev ju den låten starkare än någon sedan 1989. Och så då man har ju hängt liksom på Ryavallen och följt laget och sådär. Och då jag fick frågan så tyckte jag liksom att det var ett ärofyllt uppdrag, helt enkelt. Så du ersätter Göran Lone nu på, det här är väl ett litet frivilligt jobb, eller hur kan jag uttrycka det? Ja, det är inte under pistolhot jag är här, utan det är, som sagt, jag trivs med att vara här på Borås Arena och känner väldigt många i klubben också och spelar också, så att det känns väldigt naturligt att ta det uppdraget, helt enkelt. Vad tror du om det här året då, 2012? Det ser väldigt bra ut rent om man tittar på spelarmaterialet vi har. Och försäsongen har ju börjat jättebra. Köpenhamn nu 1-0 borta, liksom bra ut, men det blir tufft. Vi ska givetvis vara med och slåss om guldet och det kommer vi väl förmodligen göra ihop med Blåvitt i Göteborg som ser ut att vara väldigt, väldigt starka också. Det verkar vara ett ganska kul jobb i alla fall att sitta matchspiker. Ja, absolut. Här sitter vi inne i den här glasburen liksom, som små fiskar i ett akvarie. Och det känns bra istället för att stå ut på plan. Jag trivs bättre här. Det kan ha det lugnt och skönt. Mm. Och så ingen ny Elfsborgslåt på gång, eller? Nej, inte som jag är involverad i alla fall. Vi får väl se. Vi pratar väl mer i så fall om. Och jag har egentligen pratat med mig själv genom i så fall att göra en hymn, lite mer operettliknande som Milans låt exempelvis. Klar till seriepremiären? Om jag får uppdraget så är den det. En av de nya, Andreas Andersson, fick stå hela matchen som målvakt. Vilka ambitioner har du i år? Nej, sitta på bänken alla matcher, skadefri och allsvensk debut hoppas jag på med en tillfällighet. Idag så Falkenberg kunde inte göra några mål på det. Det gick ganska bra. Jag tycker hela vi spelade ganska bra. De var ju aggressiva i början och fick två lägen där. Men nej, fick göra någon räddning och annars hade de inte så mycket. Så vi höll upp det ganska bra. Vilka ambitioner kan man ha när man vet att man värvar en proffsmålvakt från utlandet? Och så står du där och bara väntar på din chans. Alltså det är ju svårare som målvakt att få så här, några minuter. För man byter aldrig in en målvakt. Men liksom, det är bara att köra ner huvudet, träna på, försöka bli bättre på allting och sen är chansen kommer ta. Har du kul nu att få lira med det här gänget? Ja, det är svinskoj. Vilka ambitioner har ni spelare inför säsongen 2012? Nej, kriga med i racet hela vägen, in i slutet har vi väl. Det är ju många som tippar er, ja, till och med som guldfavoriter i år igen. Ja, det kan ju inte jag säga någonting så mycket om, men det är mycket som ska falla på plats för att ta guld. Mycket tillfälligheter hit och dit och vi får ju se hur det går helt enkelt. Men vad med i racet tävlar vi om, absolut. En nöjd Elfsborgsmålvakt som inte släppte in något ikväll? Ja. Det stora samtalsämnet på Brås Arena denna kväll var väl inte 1-0-segern över Falkenberg, utan det faktum att Hans Christer Olsson, Hasse Olsson, har gått bort, 67 år gammal. En av Elfsborgs största profiler genom tiderna. Och Elfsborgarna idag, ja, det var väl hela föreningen var väl i chock under dagen här. Men Hasse Olsson finns inte mer än som minns detta och som haft det jobbigaste idag kanske, klubbchefen Stefan Andreasson.
dina minnen av detta, Stefan? Du har varit med hela resan. Hasse som var med redan 1961 när Elfsborg gick upp. Han har ju suttit med i styrelsen i 100 år, säger de alla flesta. Och så kom detta beskedet. Var det en chock för dig att han helt plötsligt bara försvann? Ja, det har varit en jobbig dag. Och som du säger, det är väl en chock fortfarande kanske. Och även om man har träffat några som har känt han i många, många år. Jag har haft han som ledare sedan jag kom upp i A-laget. Och även sedan 86 är det väl något sånt där. Och har jag haft fantastiska minnen ihop med Hasse. Och in i det sista så träffades vi på styrelsemöte för några veckor sedan. Så det är klart, det har varit... Vart jobb idag är jobbigt, men någonstans får det väl landa och att vi verkligen hoppas kunna hedra Hasse som den stora ledaren han var. Hur klarar man det i en förening att det helt plötsligt bara försvinner en person så här som sitter i styrelsen och han skulle jobba mer? Jag pratade med er supporteransvarig här som sa att jag och Hasse, vi skulle jobba med gamla pokaler och minnen och så vidare. Det fanns ju planer för Hasse i föreningen, men så helt plötsligt så bara han rycks bort. Ja, nej, det är fruktansvärt. Och som sagt, det var svårt att hålla tårar och sånt borta, men ja... Det är som det är. Ja, det är som det är. Och någonstans så har vi varit många som har träffats idag och pratat. Och kommer ihåg Hasse som den fantastiska person och ledaren han var. En av de största absolut i Elfsborg och kanske i svensk fotboll under en viss period. Så han ska hedras på bästa sätt under året.